Välkommen till Hammarby! Tackar så hjärtligt! Hur uh, känns det att vara tillbaka i, Hammar i Hammarby? Uh, känslan är uh, helt jävla underbar! <laughs> uh, uh, det är obeskrivligt. Jag är så glad så jag, jag vill gå ut och köra, jag vill gå ut och spela nu. Du har spelat i Hammarby som junior men du har varit bajare längre än så? Absolut! Um, jag har varit bajare sen jag kan minnas. Jag um, har varit på många matcher på Söderstören också så, så det här är det här är riktigt coolt. Va, vad hände efter ditt år i, i Hammarby som junior? Ehm, efter Bayern där så drog jag till, eller jag fick möjligheten att, att, att spela fotboll i Frankrike. Och ehm, det var väldigt givande så jag var där nere i två och ett halvt år, ehm, i två olika klubbar då, ehm, innan jag vände hemåt, tillbaka till Sverige. Och de fyra gångna säsongerna i Degerfors, hur har du haft det där? Ehm, min tid i Degerfors har varit ehm, Väldigt bra för min del. F fått möjligheten att träffa otroligt härliga och, och, och grymma människor. Um, uh, men nu um, ser jag ändå hemma liksom. Och uh, hemma på planen, är det högerkanten? Högerkanten, absolut. Beskriv du själv som spelare. Um, ja, men jag tror att jag är en ganska irrationell fotbollsspelare. Um, gillar att utmana hela tiden. Försöker sprida mycket energi till både lagkamrater och eh, publiken liksom. Eh, men framförallt eh, lagkamraterna. Alltså, utmana hela tiden, ta fram det här aviga igen hela tiden, hela tiden, hela tiden. Så det är väl min styrka. <laughs> eh, ja. Och eh, ja. en del poäng Blir vi också? Ja precis. Ja, men jag tror att eh, jag personligen, eh, när jag tar fram det där, det bästa med så, så, så skapar vi hela tiden målchanser och det resulterar i poäng till slut. Hur, hur är det att möta Bayern? Det är en jävla speciell känsla alltså. Eh, på ett sätt så vill man ju inte spela men samtidigt så försöker man ju vara professionell och, och eh, ja, det är bara liksom att uh, uh, ja, ta sig i kragen och gå ut och köra ändå. Hur är det på Söderstaden då? Ja det är grymt, det är grymt. Det är, det är, tror inte jag inte ens behövde svara på. Alla tycker att det är hur bra som helst. I sup så tänder alla lag till extra när de möter Bayern. Det är något som stämmer eller? Absolut, alltså jag har ju fått äh, vara motståndare <laughs> och äh, jag vet ju precis hur det är. Alla vill ju slå Bayern. Bayern är äh, störst i den här serien, Fan, bland de största i Sverige till och med. Och äh, man blir ju extra taggad framför den här äh, galna sköna publiken liksom. Det är klart att alla tänder ju till. Så det är ju upp till oss nu då. Jag får säga oss nu. Att tända till lite extra eh, till nästa säsong. Precis, vad va har du för förhoppningar? Eh, personligen så är det ju, jag kommer kämpa varje träning, varje eh, situation för att få spela och, och liksom eh, kamma hem några poäng och och bidra så mycket jag kan till, till Hammarby och sen rent lagmässigt så det är väl lite för tidigt än, jag har inte hunnit träna med grabbarna än men det är klart att våran målsättning ska vara så hög som möjligt. You aim high to reach high, som man brukar säga. Så det är klart att målet är självklart att gå upp i Allsvenskan. Just idag är jag stark på Söderstadion, spelagången i grönvit tröja. Hur kommer det kännas? Ja, det kommer kännas helt jävla fantastiskt, alltså jag längtar efter det redan nu Eh, förmodligen kommer jag stå och hoppa upp och ner och studsa överallt, och bara vill ut och köra liksom direkt. Eh, eh, men det kommer i alla fall kännas jävligt bra. Men hur kommer det kännas att, att möta Degerfors? Eh, det kommer vara rätt speciellt eh, för mig faktiskt. Eh, men eh, eh, tyvärr alla rödvita själar, jag kommer göra allt för att, att vinna den matchen. Så återigen, välkommen till Hammarby. Tackar för hjärtligt.